En i varje fall. Och de kom allihop från KTH och de var urskärpta och de hade något på G. Och det var att bygga en sån här industriell anläggning där man kunde tillverka världens mest otroliga material i form av en stålplåt. Jag bad honom berätta om det här och jag förstod precis vad det var de gjorde. Och jag märkte att han var precis rätt typ. Han var den här som absolut inte ger sig, så bara går vidare. Han kunde också konsten, han var ungefär tror jag 55 år vid det laget. Han kunde också konsten att entusiasmera de här yngre. De yngre var 25 kanske, 25, mellan 25 och 30. Och hela det här teamet var hur taggade som helst. Och jag tänkte det här är bara jättebra, så att jag sa det till honom att jag vet att du, en del tycker du är en idiot och det, i mina ögon så, eller öron så låter det som beröm, därför att jag också blir beskydd för idiot, så att nu kanske kan gå bra för det här företaget med två idioter samtidigt. Och vi lät det här projektet gå. Och då så säger de, kommer de och så säger de då till mig så här: nej men vänta ett tag, det här kostar ju i, om vi översätter till dagens pengar, 30 miljoner kronor om året. Och det dröjer ju här, vi håller på. Jag menar det här, det är dyrt. Så varje år var man tvungen att motivera varför man skulle hålla på med en sån här sak. Och jag fattade ju vad det var, jag förstod innebörden, jag visste precis vad de gjorde och där nyttan av att kunna någonting kan man se där. Jag var metallurg så jag visste det här med stål och alltihop. Så det fortsatte år efter år. Och den vackra slutklämmen på just den här idiotsagan, det är att när jag lämnade bolaget efter 7 år, då såldes det i takten 30 000 ton utav den här produkten med stor framgång över världen. Och idag så är det i stort sett den enda produkten som finns i Oxelösunds järnverk. Det betyder alltså att om vi inte hade gjort det här, om vi inte hade satsat på den här idioten, då hade det inte funnits något järnverk i Oxelösund idag. Och då var det 3 000 människor och deras familjer varit utan jobb. Så där ser ni. Och sen moralen i det här är att vi har alldeles för lätt att döma ut folk bara för att de är udda. Men det är de udda människorna som leder utvecklingen. Det är faktiskt så. Och det är de som har idéerna och övertygelsen och orken att hålla på med en grej år efter år och försöka övertyga folk om hur bra det här är. Och till slut så vinner de. Och vinner big time. När Gunnar Löfgren dog för några år sedan, något år sedan,